Vi har ju punktat upp 11 punkter här som vi tycker är de viktigaste framförallt för bygglovsprocessen. Ska du ta de första? Ja, nummer ett då har vi skrivit förstudier. Och det vi har döpt det till förstudier för att det är ju någonting som vi utför också. Vi kan kolla på det åt kunder. Men det är helt enkelt att vi tycker att man alltid ska börja med att kolla på förutsättningarna för den byggnation som man vill utföra. Så kan man ens göra det här som man tänker sig på den här platsen. Och det är ju till exempel att kolla, finns en detaljplan? Och vad säger i så fall den? Finns det inte en detaljplan så kan man behöva kolla, vad säger kommunens översiktsplan? Säger den någonting om byggnationen i det här området? Hur man tänker sig att det ska förtätas och så vidare. Finns det något annat som hindrar? Det kan vara mycket. Det är ju fornlämningar, det kan vara buller. Starkströmsledningar. Ja, det kan vara mycket som påverkar helt enkelt om man kan bygga eller inte. Så att det är bra att titta över sådana saker så att man inte stöter på patrull sen när man väl har ett bygglov inne och så inser man att man inte kan bygga det som man har tänkt sig. Precis.